شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كما يتأنيحكم إزبالة سكال نزبالة سماعال تدبل البروغرام نايو دوم دما نزماعال تزخون نايوات كال حزنا متينا لنا Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. Det här är vårt dagliga ord som vi delar, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم دما نزماعال تزخون نايوات كال كنكافلينا Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. لوم نكافلو كال ناي سقطا جيزي يزبلي. Och dagens ord det är tid för att tiga. ريخم بروخات نخلو جيزي اللو. Det finns tid för allt. بزحات سبات إذا ناي سقطا جيزي أين تكملانينا. Många av oss använder oss inte av den här tiden att tiga i våra liv. إذا جيزي زي أخا بتعمل قداسيها. Och den här tiden är väldigt viktigt i våra liv. أبسط بحالو جيزي اختزارو بيقولكم. Det är viktigt att kunna tiga där man ska vara tyst. مخنياتو أبسط بحالو جيزي أفكم تخفتون تراخونكم كتقولوا إيهم. Och det är för att om man pratar istället för att tiga i den tiden så kan man skadas. كلا سبات كل جيزي دزارو بلو. Det finns vissa personer som alltid bara pratar. أب كله خزارو بدليلو. Folk som vill alltid ta in sig i allt och prata i varje أب situation. كله هنتات خزارو بدليلو. Att prata i varje tillfälle och olika omständigheter. No. سأنا مبالي جيزي له. Det finns tid för att tiga. مسحف قدوس خزارو كله أم مكبب سلسة شوعته. Om vi kollar i Predikaren kapitel 3 vers 7. نمقداد جيزي له نمسفاي كا جيزي له سق مبال جيزي له نمزراب دما جيزي له. Och det står så här. En tid att riva sönder och en tid att sy ihop. En tid att tiga, en tid att tala. يسوع كريستوس أكايدو عند حريكمو سق زبلولو جيزي نيرو كاب حزب زسورولو جيزي نيرو نت حزب قطيمو دزاربولو جيزي نيرو. Om ni kollar vår Herre Jesus Kristus vandring så kan man lära sig att det fanns en tid där han talade, en tid där han var tyst och en tid där han gick och förklarade saker och ting. أب كل بقى فلت إيلو ملسي هبن نيرو. Han gick inte i allt och sa jag har svarat, jag pratar. أب كل أملاخ مساين ديلو آياتهم نيرو. Han gick inte in i alla situationer och sa Gud är ändå med mig. إزت أبابيو. Det här är vishet. إزت أبابيو. Det här är vishet. أب تسقطولو زلوكم أفكم انت خفيتكم. Där ni borde tiga om ni öppnar era mun stället. بزح كتبالا شو يخو. Det kan vara att ni kan förstöra mycket saker. بزح كتبالا شو يخو. Mycket saker kan gå snett. مخنياتو ناي سقطا جيزي سقيل كايد حلف. Och det är för att tiden att tiga, man måste låta den gå förbi där man är tyst. داس واي حدا جيزي أفكم كتكفتو بزيبولكم ساعات تخفتو مو وي تندرو وي تحرقو وي زيد اللي قالتوصو وي تقوهي وي دهونا نقر يقاتموكم. Det är därför ibland det är stund att tiga, man öppnar sin mun och där får man se sig ibland i aggression där man blir arg och där man kan bli sårad. Mycket saker kan gå snett. مخنياتو ناي سقطا جيزي إنيرو تزاربكم له. Och det är för att det var tid att tiga men man valde att prata istället. أموت معرف حموش تتقصعسة سلسة خمزيلو. Om vi kollar i Amos kapitel 5 vers 13. كفو زمن مو سلازي اتلبام بز خمزي زمسل زمن سق يبل. Det står så här. Därför tiger den förståndige i denna tid, för det är en ond tid. ريخم اتلبام سي بز خمز بلا جيزي سق يبليلو. Det står den förståndige i den här tiden, han tiger. سق كتبلولو بزقبقك سق مبال سرح لباميو. Att tiga i den tiden där du borde tiga, det är en förståndig persons akt. نقلا أبيوتكم زمصكم فتناتات بسبات زي مملاس أقداس انتخوينو أيتملسو. I vissa stunder, prövningar som ni får möta via andra människor gentemot era liv, om ni inte behöver svara, det är bättre att tiga. مخنياتهم عشاخم عشنوتي تملسو اللي يدو الكلام لا. Det är för att Guds ord säger, svara inte dåren på ett dårskapssätt. قلا أبيوتكم زمصكم دمصتات نايسب بسق مبال كتحالفوهم زقبؤكم سقطاكم ملسقو خونهم زقبؤهم كنتات allو. Ibland i våra liv det finns personer som går emot och vill prata emot oss. Så det finns tider där vi kan bara passera det genom att tiga. أهتليكم إني أقول لغت ملسو. Ni behöver inte svara i alla situationer. أهتليكم إني أقول لأفكم كتكفتو. Det är inte nödvändigt att öppna sin mun i varje tillfälle. حدا جيزي كترعيلو سيبولكم عرافة سق إلكم تقتلوا لجيزي allو. Det finns ibland perioder i våra liv där man bara går förbi det genom att tiga. أيترعيو تقتبولشو. Ni behöver inte visa upp er, bara vara helt tysta. مخنياتو ناي تسقطا جيزيو. Och det är för att det är en tid av att tiga, en period av att vara tyst. ناي سقطا جيزيكم فلتو. Så lär känna din tid att tiga بسقطا دم حلفو. och vara tyst i den perioden. إذا لبام سبيس قبرو. Det här är endast den förståndige som gör så. نسخهم بلوزاتن كبراتن يو. Sen är ni värdefulla och segrare. شالوم. Guds frid.